där. Äventyret fortsätter, äventyrsspelet Flux. Vi har fortfarande Birk och Mina som står här på samma ruta. Och Mina kommer på att hon ska passa på att förtrolla ett av Birks vapen, nämligen den här flambergen, det här mäktiga tvåhandsvapnet. Så att det blir ännu mäktigare. När Birk väl kan använda det så ska det vara ett jättebra vapen, tänker hon. Hon vill använda sin besvärjelse som heter brännande vapen. Det används på ett närskidsvapen. Okej. Slå 11 plus vapnets pris för att lyckas. Vid framgång, lås ytterligare en magipoäng på vapnet så länge du vill. Vapnet ger ytterligare plus 1 så länge det är förtrollat. Okej. Flambergen här kostar 4. Vilket betyder att hon måste komma upp i 15 för att lyckas. Och det är kanske inte så möjligt. Mina har ju plus 3 på den här besvärjelsen. Då ska vi se. Det kostar en magipoäng att kasta den här besvärjelsen, så då tar vi en magipoäng och betalar. Lägger den här borta, tror jag. Så tar Mina sina tärningar. Och så ska vi se, det blir 11 plus 3, det är ju 14. Det räcker ju inte, det skulle bli 15. Och då tar Mina och gör någonting jättelistigt. Hon betalar 1, 2, 3, 4, 5 fluxkristaller. Betalar man en fluxkristall, offrar den, så får man ju slå om en tärning. Betalar man 5 fluxkristaller så får man välja utfall på en tärning. 5, 5, 5. Det blir en triss som gör att Mina får levla. Det tar vi hand om strax. Vi börjar med att avsluta besvärjelsen först. 15 plus 3, 18. Mina lyckas. Det behövde bli 15 totalt här där. Då får hon ta en magipoäng och lägga på det här vapnet för att markera att nu är det förtrollat och ger ett extra i skada. Wow. Birk blir förstås jätteglad över det där. Sen lyckas Mina också då med en triss och levla. Inte så dumt. Då får hon kryssa här. Sådär. Nu har Mina 2 stycken färdigheter som har nått upp till värde 4. Om man lyckas med det, eller en till värde 5, då blir man hjälte. Och vad hittar vi på då? Då får Mina skriva ett hjältenamn på sin äventyr. Vi kan kalla henne för Eldsklinga. Eldsklinga. Mina Eldsklinga. Det är hennes hjältenamn. För hon förtrollade vapen så att det blev brännande. Eller sådär. Man kan hitta på vilket namn man vill. Men det passade bra just nu. All right. Så, då har vi sett här. Birk blev jätteglad. Han gav lite fluxkristaller till Mina. Mina förtrollar hans vapen tillbaka. Och lyckas levla dessutom och bli hjälte. Vi ska se en annan video vad det innebär. För nu är de snart på väg mot den onda trollkaren. Men inte riktigt än. Vi ses.